Yes! Där rörde sig busken. Kom igen nu då. Var en fågel. Jajamän. Barnen är på förskolan. Jag har 4 timmar på mig ungefär. Nu drar vi ut och jagar lite hagel, jagar lite skogsfågel. Bara indianjagar, går på. Ja, skitsamma. Jag reste precis en kärrtupp. Jag gick över myren där nere. Och då reste den sig i det här hörnet där. Flög upp i skogen där. Och sen reste mina duvor nu precis. Men det är bara fortsätta. Det gäller ju att hitta dem någonstans där man kan springa på dem på korta och sånt. För nu lyfter den där på, ja, säg 100 meter. Det funkar liksom inte. Så vi måste ju in på 25 meter. Så det ska ju vara snårskog och motvind. Och en jävla massa tur. Nu är det typ en halvtimme sedan, men vi mötte en räv. Jag såg precis bakom en sten att det var liksom bara, det är något röd liten boll som rör sig. Och mycket riktigt så kom det en riktigt, riktigt fin röd räv. Jag tror det var över 30 meter i alla fall. Så jag valde att inte skjuta. Jag tänkte att den skulle komma in på 20 eller sådär, men den såg Nokis och sen sprang den iväg. Men så var det spännande, för Nokis sprang efter den. Så jag var dit och försökte leta där han var och se om det var något gryt eller någonting. Men jag kunde titta någonting. Men jag var på helspänn, så jag filmade ingenting. Som sagt, man ska ha reaktionstiden också. Ja, Nokis reste en, eller klev på en orre, en orretupp. Jag vet inte, hjärnan kopplar inte att nu är dags att skjuta, utan valde att bara nej, den där det är fel vinkel, det kommer inte gå, hundra vägen. Så liksom, hjärnan kopplar inte att det var dags att försöka skjuta ens. Så kan det vara. Nokis! Kom killen, vilken fin. Nokis, du är ingen jakthund, bara så du vet. Men du tar med fan den bästa jakthunden jag har i alla fall. Bra killen! Ja, så skulle jag kunna få den här haren nu? Är det en möjlighet eller? Bra Nokisen! Du är en sån hjälte. Ja, vilken grej. 5 meters hagelskott typ. Ja, då går väl hem med den här då. Kom Nokis. Då går vi hem. Häråt. Kom, du får bära hem den där. Jag tänker inte bära den, det får du göra. Ja. Han är lite småtrög på att fatta vart haren är någonstans. Vänta, jag ska byta kvalitet. Ja, man kan säga att han var nog för trött nu och stängt av näsan. Men han reste ju alltså. Han reste ju 2 fåglar. Den ena såg jag var en höna, men nästan vet jag inte. Men där liksom höll han på att söka och hade sig. Nu var han bara för trött, jag vet inte. Han har inte lärt sig att koppla skotten så att det finns vilt heller, som jag brukar missa så mycket. Men nu har vi en hare, helt sinnessjukt. Nokis, du är ju en sån hjälte. Eller hur? Vilken häftig. Och avfångaren gjorde du också. Tjusigt killen. Nu går vi hem, kom. Yes! Där rörde sig busken. Kom igen nu då. Var en fågel. Jajamän! Fantastiskt. En årsunge.
så. Bra killen. Bra. Lägg av. Lägg av. Lägg av. Så. Släpp min fot. Nej. Stanna. Tack så mycket. Nu går vi hem. Kom. Oh my god. Jag vet om att det blåser mycket och att mobilen inte fångar så bra, men alltså ni anar inte hur mycket jag har jagat så här. Det alltså började någon gång i slutet på mitten på augusti. Fel. Började någon gång i början på september. Jag såg precis hur vi stötte en fågel där borta innan jag sköt den här. Och den sattes tydligen bara i träd här. Så de flög inte långt idag. Det har varit lite rusk, blåser mycket av regn och rusk. Så fåglarna har varit trögstötta liksom och kliver på dem. Precis när vi klev i bilen, jag har inte film. Precis när vi klev i bilen så lyfte det två årtuppar. 15 meter från bilen och flög iväg. Lugnt och fint liksom. Perfekt gott läge. Följde efter dem, stötte någonting igen. Tror det var hönor faktiskt. Och sen såg jag här, vi stötte den här hönan. Och den satt i den här björken här. Helt fantastiskt. Så jag har stött fyra flockar, några var i enskilda. Två flockar i alla fall. Och så en fågel som jag har fått. Helt underbart. Så ja, de här promenad småviltjakt, vad jag ska kalla det. Gå ut med hagelbössan, GoPro på huvudet och försöka få något på film. Och ibland går det skitbra. Vi har fått en orre och en hare och så har vi fått massa på film. Fan vad underbart. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Ses nästa film.